Nu ska det handla om en god nyhet. Ja, det ska det faktiskt göra. Den här efterlysningen som vi kommer kunna se här, den la 22-åriga Hilda Rössne ut på Facebook. I helgen så stod hon och väntade på spårvagnen. Och en del händelser gjorde att en annan ung kvinna kom in i hennes liv och faktiskt hjälpte henne. Har vi Hilda och Asta här. God morgon båda två. God morgon. Vi ska få berätta historien, den goda historien bakom det här Facebook-inlägget. Vad var det som hände? Jag hade varit ute då på natten med mina kompisar och var på väg hem. Och så stod jag vid Brunnsparken i Göteborg och satt mig där och lyssnade på musik medan jag väntade på vagnen då. Mm. Och ganska fort så kom det fram en man och ställde sig lite märkligt nära mig. Och jag såg i ögonvrån att han började att stirra. Jag försökte ignorera det bara. Och till slut så knuffade han till mig lite grann för att få min uppmärksamhet då. Så tog jag ut ena hörluren och han frågade om man kunde få köpa cigg först. Jag sa att jag röker inte, så satte jag i den snabbt igen. Och jag såg i ögonvrån att han fortsatte att stirra. Så knuffade han till mig lite igen. Så frågade jag vad det var han ville. Och då började han och men du är så söt och jag undrar vad du heter bara och har började att smöra och så. Och jag förklarade väldigt tydligt för honom att du, jag vill bara åka hem och lyssna på min musik. Jag vill inte prata. Men han fortsatte då och sen så började han förklara för mig att jag fick ju faktiskt förstå att män ville prata med mig när jag var så söt. Och det började bli lite obehagligt och jag fortsatte att säga till honom att jag vill inte prata, kan jag få vara i fred? Och till slut så sa jag även att du får förstå mig också. När tjejer som jag tycker att du är obehaglig när du säger som du gör. Och inte slutar när jag ber dig. Och mitt i allt det här tjafset då, så, för det stod väldigt mycket folk runt omkring, vuxna människor blandat. Men det var ingen som lade sig i? Nej, ingen. Alla, men plötsligt liksom, så hörde du någonting, vad var det du hörde? Ja, då var det ju Aster då, som kom från ingenstans. Jag hade inte sett henne innan. Uh-huh. Och jag blev lite chockad först, för hon bara flög fram och hej, Jessica! Uh-huh. Det var länge sedan. Men hon gav mig en lite menande blick samtidigt. Uh-huh. Hej! Berätta hur det var från ditt perspektiv. Vad var det som gjorde att du reagerade? Ja, alltså, jag bara såg en tjej som behövde lite hjälp. Och då är det bara helt naturligt från min sida då, och hoppade in och hjälpte till. Helt naturligt för dig, men det var ju massor med människor där som inte reagerade. Ja, det har jag inte faktiskt märkt, för att det hela tog bara 20 sekunder liksom. Från den sekunden jag kom dit till hållplatsen till jag satt bredvid henne från ingenstans liksom. Mm. Så att jag märkte inte det, att ingen agerade. Jag tror det började just då. Men det var helt naturligt för mig i alla fall. Hur tänkte du vad gäller din taktik där med hej Jessica? Ja, jag tänkte så här, det är lördag kväll, lönehelg, alla är brusade liksom. Jag vill inte bara bråka liksom med någon eller honom, speciellt liksom när han försökte på henne. Mm. Så jag tänkte att det var det smidigaste sättet, och då var det att jag lekte att jag kände henne då. Så det gick ju. Men sen var det så att ni åkte hem, ni tog sällskap en bit och så vidare. Det lugnade sig, han försvann och så vidare. Men det var först efteråt som du kom på, men vänta, den här människan räddade mig och jag har ingen kontakt med henne. Ja, alltså det var väldigt mycket folk ute som sagt. Ja. Och vi åkte ju tillsammans på spårvagnen med flera andra. Men sen tappade vi bort varandra lite där i tumultet när alla skulle gå av då. Vi gick till och med av i samma hållplats, men tappade ändå bort varandra. Och så kände jag i efterhand att ja, det gick ju bra, men vad som helst kunde ha hänt. Han kunde ju följt efter mig, det kunde ha blivit jätteobehagligt. Och så tänkte jag att jag hann inte tacka henne ordentligt. Och så gjorde jag en chansning då. Det finns en stor Facebookgrupp för bara tjejer. Jag tänkte att risken att hon är med där är ändå hyfsat stor. Och jag har sett hitta folk där innan. Så jag skrev ett inlägg där på natten redan innan jag gick och la mig. Om händelsen, för jag tänkte att hon känner igen sig om hon läser det. Och sen när jag vaknade då på morgonen så hade det blivit en jättestor grej. Och det var jättemånga som hade engagerat sig då och hjälpa till att hitta henne. Mm. Nu sitter ni här leende båda två och berättar en god nyhet, en bra historia. Som blev bra tack vare ditt ingripande. Vad kan du skicka för signaler till folk? Till kanske de som satt
där vid sidan av och inte sa hej Jessica och till oss alla andra? Ja, att ibland så kan man faktiskt göra någonting. Och det är en liten grej bara, räcka liksom långt faktiskt. Och ja, man behöver inte bråka för att lösa problem bara. Så är det. Jag är så himla glad att ni är här båda två. Och det var fantastiskt i gjort, tycker jag. Riktig vardagshjälte. Och vad bra att du efterlyste henne. Ja. Varmt lycka till, fortsatt tjejer. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.